Lektion 1. Utforska karriärer. Har du funderat på några specifika karriärer, Anna? Jag är intresserad av miljövetenskap. Det är ett bra fält, John. Miljövetenskap erbjuder en rad spännande karriärmöjligheter. Vilka är några potentiella karriärsvägar inom miljövetenskap? Du kan arbeta som miljöforskare, naturvårdare, miljökonsult eller till och med i hållbarhetsroller, John. Låter intressant, Anna. Jag brinner för att göra en positiv inverkan på miljön. Miljövetenskap tillåter dig att göra just det, John. Du kan bidra till att bevara och skydda vår planet. Vilken typ av kompetens och kvalifikationer krävs för en karriär inom miljövetenskap? Starka vetenskapliga och analytiska färdigheter, liksom kunskap om miljöregler och forskningsmetoder, är viktiga, John. Jag förstår. Så, en bakgrund inom vetenskap och forskning skulle vara fördelaktigt, eller hur? Ja, John. En examen i miljövetenskap, biologi, kemi eller ett relaterat område kan ge en solid grund. Finns det några specifika branscher som anställer miljöforskare? Miljöforskare kan arbeta inom olika sektorer som myndigheter, forskningsinstitutioner, konsultföretag och ideella organisationer, John. Det är bra att veta, Anna. Det verkar som om det finns olika möjligheter att göra skillnad. Absolut, John. Behovet av miljökompetens sträcker sig över flera branscher. Finns det några nya trender eller fokusområden inom miljövetenskap? Ja, John. Några framväxande områden inkluderar förnybar energi, begränsning av klimatförändringar och hållbar resurshantering. Det är viktiga frågor, Anna. Det är viktigt att ta itu med de utmaningar som vår planet står inför. Definitivt. John. Miljöforskare spelar en avgörande roll för att hitta hållbara lösningar. Finns det några specifika kurser eller certifieringar som kan förbättra ens karriär inom miljövetenskap? Det finns olika certifieringar som ledarskap inom energi- och miljödesign eller geografiska informationssystem som kan vara värdefulla, John. Det är bra att veta, Anna. Kontinuerligt lärande och specialisering kan öka karriärutsikterna. Absolut, John. Att hålla sig uppdaterad med de senaste kunskaperna och färdigheterna är viktigt inom detta område. Finns det några speciella egenskaper eller egenskaper som är fördelaktiga för miljöforskare? Nyfikenhet, kritiskt tänkande, problemlösning och en genuin passion för miljön är viktiga drag, John. Jag tror att jag har de egenskaperna, Anna. Jag är glad att utforska en karriär inom miljövetenskap. Det är underbart, John. Följ din passion, så hittar du meningsfulla möjligheter inom området. Tack för din vägledning och insikter, Anna. Jag känner mig mer motiverad att fortsätta denna karriärväg. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Jag önskar dig all lycka till på din miljövetenskapliga resa. Jag uppskattar ditt stöd, Anna.
Jag kommer att hålla er uppdaterade om mina framsteg. Snälla gör det, John. Jag är angelägen om att höra om dina framtida ansträngningar inom miljövetenskap. Definitivt. Anna, låt oss hålla kontakten och fortsätta att inspirera varandra på våra valda vägar. Låter som en plan, John. Tillsammans kan vi göra en positiv inverkan på vår planet. Absolut. Anna, låt oss arbeta för en hållbar och miljömedveten framtid. Jag kunde inte hålla med mer, John. Lycka till, och låt oss hålla fast vid våra gemensamma mål. Tack, Anna. Var försiktig och låt oss göra skillnad. Lektion 2. Spel på. Det låter som en bra idé. Vilka spel har du? Väl, jag har en mängd olika spel. Låt oss. Jag har Monopoly, Scrabble och Uno. Trevligt. Monopol är en klassiker. Jag älskar spänningen att köpa fastigheter och bygga ett imperium. Det är ett roligt spel, men det kan bli ganska konkurrenskraftigt. Var beredd på några intensiva förhandlingar och strategiska drag. Jag är redo för utmaningen. Vad sägs om Scrabble? Jag tycker om att leka med ord och testa mitt ordförråd. Scrabble är perfekt för ordentusiaster som du. Det är ett bra sätt att utöka dina språkkunskaper samtidigt som du har kul. Räkna med mig. Jag ser fram emot att utmana dig med några imponerande ord. Ta på det. Och låt oss inte glömma Uno. Det är ett snabbt kortspel som garanterar massor av skratt och överraskningar. Uno är en blast. Jag minns att jag spelade det med mina vänner och familj. Det framhäver alltid konkurrensandan. Absolut. Du vet aldrig vad nästa kort kommer att ge. Det håller alla på tårna. Jag är glad att spela alla dessa spel. Det var ett tag sedan jag hade en spelkväll. Det är definitivt ett bra sätt att spendera tid tillsammans och ha lite roligt. Har du några andra spel som du skulle rekommendera? Låt mig tänka. Jag har Jenga. Det är ett nervöst spel av skicklighet och balans. Jenga är fantastiskt. Jag älskar spänningen att ta bort block utan att tornet välter. Det kräver stadiga händer och ett stabilt sinne. Det är definitivt ett test av tålamod och fokus. Jag är redo för utmaningen. Jenga låter som ett bra komplement till vår spelsamling. Jättebra. Vi kommer att ha en spelkväll fylld med skratt, strategi och lite vänlig tävling. Det låter som det perfekta receptet för en rolig kväll. Jag kan inte vänta med att komma igång. Inte jag heller. Spelkvällar är alltid minnesvärda och fulla av överraskningar. Verkligen, de är. Låt oss samla våra spel och göra oss redo för en episk spelkväll. Absolut. Gör dig redo för några hårda strider och oförglömliga stunder. Jag är redo att kasta tärningarna, spela några ord och bygga några torn. Låt spelen börja. Spel på, John. Må den bästa spelaren vinna.
Låt oss göra den här spelkvällen till en för böckerna. Jag är redo att visa upp mina färdigheter och ha det bra. Låt oss göra det till en kväll att minnas. Spel på, Anna. Lektion 3. Dubbelkolla erbjudanden. Du vet, ibland men inte alltid, bör du kolla både online och offline för de bästa erbjudandena. Det är ett smart tillvägagångssätt. Online-shopping erbjuder bekvämlighet, men offline-butiker kan ha dolda pärlor. Absolut. Onlinebutiker har ofta rabatter och exklusiva erbjudanden, men fysiska butiker kan överraska dig med kampanjer i butiken. Jag håller med. Det är alltid bra att jämföra priser och utforska olika alternativ innan du gör ett köp. Plus, genom att handla personligen kan du se och känna produkterna innan du köper dem. Det är sant. Det är lättare att bedöma kvaliteten och lämpligheten hos ett objekt när du kan undersöka det på egen hand. Och låt oss inte glömma glädjen av omedelbar tillfredsställelse. Att köpa något i butiken betyder att du kan ta det hem direkt. Det är en giltig punkt. Ibland kan det vara lite av en utmaning att vänta på leverans, särskilt när du är upphetsad över ett nytt köp. Å andra sidan öppnar shopping online en värld av möjligheter. Du kan komma åt ett bredare utbud av produkter och jämföra priser på olika webbplatser. Absolut. Bekvämligheten med att bläddra igenom olika onlinebutiker från bekvämligheten av ditt hem är svårt att slå. Dessutom kan online-recensioner ge värdefulla insikter från andra kunder som redan har provat produkten. Det är sant. Att läsa recensioner kan hjälpa dig att fatta ett mer informerat beslut och undvika potentiella besvikelser. Det är dock viktigt att vara försiktig när du handlar online. Kontrollera alltid webbplatsens trovärdighet och säkerställa säkra betalningsalternativ. Absolut. Online shopping kommer med sina risker, så det är viktigt att vidta nödvändiga försiktighetsåtgärder och skydda din personliga information. Håller med. Och även om du hittar en hel del online är det värt att kontrollera om samma produkt finns tillgänglig i en närliggande butik. Det är en smart strategi. Du vet aldrig. Den lokala butiken kan ha ett specialerbjudande eller en prismatchningsgaranti. Exakt. Det handlar om att maximera besparingarna och hitta det bästa alternativet för dina behov. Så lektionen här är att dubbelkolla, både online och offline, för att säkerställa att du får mest valuta för pengarna. Det är den viktigaste takeawayen. Begränsa dig inte till en shoppingkanal. Utforska både online och offline för att upptäcka de bästa erbjudandena. Och kom ihåg att det inte bara handlar om priset. Tänk på faktorer som produktkvalitet, kundservice och dina personliga preferenser. Kloka ord, Anna. Det handlar om att hitta rätt balans mellan bekvämlighet, överkomliga priser och övergripande tillfredsställelse. Absolut, John. Så nästa gång du vill göra ett köp, se till att kolla både online och offline. Du vet aldrig vilka överraskningar som väntar. Jag kunde inte ha sagt det bättre, Anna. Lycklig shopping, alla! Hoppas du hittar de bästa erbjudandena och får en fantastisk shoppingupplevelse. Skål för det, John. Lycklig shopping, och må dina inköp ge dig glädje och tillfredsställelse. Tills nästa gång. Tills nästa gång, Anna. Önskar dig glada shoppingäventyr och spännande upptäckter.
Ta hand om dig och glada besparingar. Lektion 4. Helgflykt. Att ta en spontan weekendresa hjälper definitivt till att undkomma rutinen. Absolut. Det är uppfriskande att bryta sig loss från vardagen och utforska nya platser. Jag håller med. Så, några idéer om vart vi ska gå för vårt spontana äventyr. Vad sägs om en roadtrip till landsbygden? Vi kan njuta av den natursköna utsikten och ta en paus från stadens liv. Det låter fantastiskt. Att andas in frisk luft och vara omgiven av naturen skulle vara en perfekt flykt. Jag är glad att du gillar idén. Vi kan packa en picknick, vandra och kanske till och med prova några utomhusaktiviteter. Räkna med mig. Det var ett tag sedan jag hade ett sådant äventyr. Jag är glad att prova något nytt. Jättebra. Låt oss göra en lista över alla väsentligheter vi behöver för resan. Campingutrustning, vandringsskor och naturligtvis snacks. Absolut. Det är viktigt att vara beredd. Men låt oss också lämna utrymme för spontanitet och oväntade upptäckter. Jag kunde inte hålla med mer. Spontanitet leder ofta till de mest minnesvärda upplevelserna. På tal om minnesvärda upplevelser, har du några roliga reseberättelser du vill dela med dig av? Var börjar jag ens? En gång, medan jag vandrade, snubblade jag av misstag och slutade rulla ner för en liten kulle. Det var en riktig syn. Det måste ha varit roligt. Fick du några repor eller blåmärken? Lyckligtvis, bara några mindre repor. Men det gav definitivt några goda skratt för alla inblandade. Reseolyckor kan ibland förvandlas till de bästa berättelserna. Allt är en del av äventyret. Absolut. De oväntade ögonblicken gör resan mer spännande och oförglömlig. Så sant. Oavsett om det är att gå vilse, prova ovanlig mat eller träffa intressanta människor, dessa upplevelser skapar varaktiga minnen. Det är skönheten i att resa. Det öppnar våra ögon för olika kulturer, vidgar våra horisonter och skapar livslånga minnen. Och även om vi inte kan resa långt kan vi alltid utforska vår egen stad och hitta dolda pärlor i närheten. Det är en bra poäng. Ibland är de mest överraskande upptäckterna precis i vår egen bakgård. Så, låt oss göra denna helgresa minnesvärd. Låt oss omfamna spontanitet, fly rutinen och skapa oförglömliga stunder. Jag kunde inte hålla med mer, John. Låt oss ge oss ut på detta äventyr med öppna hjärtan och öppna sinnen. Här är en spontan helg fylld med skratt, utforskning och glädjen att fly rutinen. Skål för det, John. Må vår spontana resa vara det perfekta botemedlet för vår vandringslust. Låt äventyret börja. Låt äventyret börja, Anna. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på vägen och skapa minnen som kommer att hålla livet ut. Här är en oförglömlig helg. Lektion 5. Effektiv kommunikation. Innan vi börjar, låt oss prata om effektiv kommunikation. Det är ett bra ämne. Effektiv kommunikation är avgörande i både personliga och professionella relationer.
Absolut. Det hjälper oss att uttrycka våra tankar, förstå andra och bygga starka kontakter. En viktig aspekt av effektiv kommunikation är aktivt lyssnande. Det visar respekt och främjar förståelse. Aktivt lyssnande innebär att du ger din fulla uppmärksamhet, upprätthåller ögonkontakt och ger verbala eller icke-verbala ledtrådar. Det är viktigt att lyssna utan att avbryta och ställa klargörande frågor för att säkerställa förståelse. Aktivt lyssnande innebär också att vara öppensinnad och överväga olika perspektiv. Definitivt. Det möjliggör ett mer konstruktivt och meningsfullt utbyte av idéer. Ett annat viktigt element är tydligt och koncist uttryck. Det är viktigt att formulera tankar på ett sätt som andra kan förstå. Att använda ett enkelt och exakt språk hjälper till att undvika förvirring och säkerställer att meddelandet levereras effektivt. Icke-verbal kommunikation är också viktig. Vårt kroppsspråk, ansiktsuttryck och röstton förmedlar meddelanden. Att vara medveten om våra icke-verbala ledtrådar och använda dem avsiktligt kan förbättra den övergripande kommunikationsprocessen. Jag håller med. Icke-verbala ledtrådar kan lägga till djup och förmedla känslor som ord ensamma kanske inte uttrycker. En annan aspekt att tänka på är empati. Att sätta oss själva i andras skor hjälper oss att förstå deras känslor och perspektiv. Empati främjar en känsla av anslutning och skapar ett säkert utrymme för öppen och ärlig kommunikation. Det är viktigt att vara uppmärksam på våra egna känslor och uttrycka dem på ett respektfullt och konstruktivt sätt. Konfliktlösning är också en värdefull färdighet i effektiv kommunikation. Det handlar om att hitta en gemensam grund och söka kompromiss. Aktivt lyssnande, empati och tydligt uttryck spelar en avgörande roll för att lösa konflikter fredligt. Det är viktigt att hantera konflikter snabbt och att närma sig dem med en vilja att hitta ömsesidigt fördelaktiga lösningar. Absolut. Genom att fokusera på effektiv kommunikation kan vi bygga starkare relationer och undvika missförstånd. Och det är en kontinuerlig inlärningsprocess. Vi kan alltid förbättra vår kommunikationsförmåga genom övning och självreflektion. Det stämmer, John. Det handlar om att vara uppmärksam och göra en medveten ansträngning för att kommunicera effektivt. Tack för detta insiktsfulla samtal, Anna. Låt oss fortsätta att prioritera effektiv kommunikation i alla aspekter av våra liv. Lektion 6. Balansera vila och produktivitet. Några vilodagar i din rutin. Ja, jag ser till att ta minst en ledig dag varje vecka. Det är en bra övning, John. Vilodagar är viktiga för vårt övergripande välbefinnande och produktivitet. Absolut. Det är viktigt att ge våra sinnen och kroppar en chans att ladda och återhämta sig. Vilodagar hjälper till att förhindra utbrändhet och främja bättre fokus och effektivitet när vi återvänder till våra uppgifter. Jag håller med. Det är lätt att fastna i en konstant arbetscykel, men vila är avgörande för långsiktig framgång. Så sant. Vila gör att vi kan fylla på vår energi och upprätthålla en hälsosam balans mellan arbete och privatliv. På mina vilodagar gillar jag att delta i aktiviteter som hjälper mig att slappna av och varva ner. Vad sägs om dig? Jag tycker om att spendera tid utomhus,
gå på promenader eller helt enkelt läsa en bok i ett lugnt hörn. Det låter fredligt. Natur och läsning kan ha en lugnande effekt på sinnet och kroppen. Absolut. Det är viktigt att hitta aktiviteter som ger oss glädje och hjälper oss att koppla bort från arbetsrelaterad stress. Jag tycker också att vilodagar ger en möjlighet till reflektion och egenvård. Övar du egenvård? Ja, egenvård är avgörande. Det kan vara så enkelt som att ta ett bubbelbad, öva mindfulness eller hänga sig åt en hobby. Självvård hjälper oss att ladda känslomässigt och förbättrar vårt övergripande välbefinnande. Det är viktigt att prioritera egenvård utan att känna sig skyldig eller självisk. Det är en investering i oss själva. Verkligen. Att ta hand om oss själva gör att vi kan dyka upp fullt ut och vara mer närvarande i våra dagliga liv. Absolut. Det handlar om att hitta den balansen mellan produktivitet och egenvård. Och det handlar inte bara om fysisk vila utan också mental vila. Att ge våra sinnen en paus är lika viktigt. Jag håller med. Att ta pauser hela dagen och låta våra sinnen vandra kan öka kreativiteten och produktiviteten. Det är fantastiskt hur en kort paus kan fräscha upp våra sinnen och förbättra vårt fokus när vi återvänder till våra uppgifter. Absolut. Det handlar om att hitta det som fungerar bäst för oss individuellt och integrera vila i våra rutiner. Tack för att du delar med dig av ditt perspektiv, Anna. Det är en bra påminnelse om att prioritera vila och egenvård. Du är välkommen, John. Det har varit ett nöje att diskutera detta ämne med dig. Låt oss fortsätta att hitta den balansen i våra liv. Håller med, Anna. Här är att integrera vila och egenvård i våra rutiner för ett hälsosammare och mer uppfyllande liv. Lektion 7. Ställa in personliga mål. Fitness är bra, men finns det något annat på din mållista? Definitivt. Även om fitness är viktigt för mig, vill jag också förbättra mina tidshanteringsfärdigheter. Tidshantering är avgörande för produktiviteten. Hur planerar du att arbeta med det? Jag planerar att prioritera uppgifter, sätta realistiska deadlines och minimera distraktioner för att få ut det mesta av min tid. Låter som en solid plan. Tidshantering kan avsevärt förbättra effektiviteten och minska stress. Absolut. Det handlar om att vara avsiktlig med hur vi spenderar vår tid och fokusera på det som verkligen betyder något. Förutom fitness och tidshantering, vilka andra mål arbetar du mot? Ett annat mål för mig är att förbättra mina talfärdigheter. Jag vill bli en mer självsäker presentatör. Det är fantastiskt. Offentligt tal är en värdefull färdighet som kan öppna upp många möjligheter. Ja, det kan leda till bättre kommunikation, karriärutveckling och ökat självförtroende. Har du tänkt på några specifika steg för att uppnå ditt offentliga talande mål? Ja, jag planerar att gå med i en talande klubb, träna regelbundet och söka feedback för att förbättra mina färdigheter. Det är ett bra tillvägagångssätt. Övning och konstruktiv feedback är nyckeln till att behärska alla färdigheter. Absolut. Kontinuerlig förbättring är avgörande för att nå våra mål.
Jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt att ha ett tillväxttänkande och omfamna inlärningsprocessen. Definitivt. Att sätta mål och arbeta mot dem håller oss motiverade och hjälper oss att växa som individer. Absolut. Det handlar om personlig tillväxt och att bli den bästa versionen av oss själva. Och det är viktigt att fira milstolpar längs vägen för att förbli motiverad och inspirerad. Det är en bra poäng. Att erkänna och fira våra prestationer håller oss energiska och fokuserade. Tack, John, för att du delar med dig av dina insikter. Det har varit en stimulerande konversation om att sätta personliga mål. Du är välkommen, Anna. Jag har njutit av att diskutera detta ämne med dig. Detta för att uppnå våra mål och kontinuerlig tillväxt. Lektion 8. Att möta konsumenternas krav. Vi bör också ta hänsyn till konsumenternas krav när vi utvecklar nya produkter. Det är viktigt att förstå deras behov. Definitivt. Genom att göra det kan vi skapa produkter som resonerar med kunderna och uppfyller deras förväntningar. Marknadsundersökningar spelar en viktig roll för att förstå konsumenternas preferenser och trender. Det hjälper oss att fatta välgrundade beslut. Absolut. Genom marknadsundersökningar kan vi samla värdefulla insikter om vad kunderna vill ha och skräddarsy våra erbjudanden därefter. Kundfeedback är också viktigt. Det ger oss direkt input från dem som använder våra produkter. Ja, att lyssna på feedback från kunder hjälper oss att identifiera förbättringsområden och utveckla produkter som bättre uppfyller deras krav. Det är viktigt att hålla sig uppdaterad med marknadstrender och utvecklande kundpreferenser. Vi måste anpassa oss till förändrade krav. Verkligen. Marknaden är dynamisk och konsumenternas preferenser kan förändras över tid. Att hålla sig framåt kräver kontinuerlig övervakning och anpassning. Genom att hålla ett öga på våra konkurrenter kan vi också få insikt i vad som fungerar och vad som inte fungerar i branschen. Att övervaka konkurrenter hjälper oss att identifiera luckor på marknaden och hitta möjligheter att differentiera oss och erbjuda unikt värde. Kundnöjdhet bör vara vår prioritet. Nöjda kunder blir inte bara lojala, de sprider också positiv mun till mun. Absolut. Nöjda kunder kan bli våra varumärkesförespråkare, hjälpa oss att locka nya kunder och bygga ett starkt rykte. Att bygga starka relationer med kunderna är avgörande. Att tillhandahålla utmärkt kundservice främjar förtroende och lojalitet. Det är sant. När kunder känner sig värderade och stödda är de mer benägna att förbli lojala och rekommendera våra produkter till andra. Att förstå konsumenternas behov och möta deras krav bör vara kärnan i vår affärsstrategi. Definitivt. Genom att sätta kunden först kan vi skapa produkter som verkligen resonerar med dem och driver vår framgång. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Här är för att möta konsumenternas krav och bygga långvariga relationer med våra kunder. Lektion 9. Resesäkerheter. Bra poäng. Jag ska bära min jacka på planet. Det kan bli kallt under flygningen. Smart drag. Skiktning är alltid en bra idé för flygresor. Du kan justera dina kläder baserat på temperaturen.
Absolut. Plus, att bära jackan sparar utrymme i mitt bagage. Det är ett praktiskt val. På tal om bagage, glöm inte att packa toalettartiklar i resestorlek. Definitivt. Att använda produkter i resestorlek sparar utrymme och säkerställer överensstämmelse med flygbolagets regler. Det är också bekvämt att ha dem lättillgängliga under din resa. Du har rätt. Att ha allt väsentligt i en kompakt storlek gör lättare att fräscha upp när du är på språng. Ett annat tips är att packa mångsidiga kläder som kan blandas och matchas. Det sparar utrymme och ger dig fler outfit-alternativ. Det är en bra idé. Jag ska se till att packa mångsidiga bitar som kan klä upp eller ner. Det handlar om att maximera användningen av varje föremål samtidigt som du håller ditt bagage lätt. Absolut. Och glöm inte att packa en återanvändbar vattenflaska. Att hålla sig hydratiserad är viktigt under resan. Det är ett måste. Du kan fylla på den på vattenstationer och undvika att köpa plastflaskor för engångsbruk. Slutligen, kom ihåg att packa viktiga dokument som ditt pass och resplan på en säker och lättillgänglig plats. Bra poäng. Att hålla dem organiserade och inom räckhåll kommer att göra reseprocessen smidigare. Tack för restips, Anna. Jag känner mig mer förberedd för min kommande resa nu. Du är välkommen, John. Säkra resor och ha en fantastisk resa. Tack. Jag ska se till att följa dina råd. Lektion 10. Tidlös stil med hop-örhängen. Stilar som alltid efterfrågas är perfekta. Tycker du inte? Jag gillar hur hop-örhängen kan lägga till en touch av elegans till vilken outfit som helst. Absolut, John. Hop-örhängen är mångsidiga och har varit en stapelvara i moden i årtionden. De finns i olika storlekar och mönster, vilket gör det enkelt att hitta det perfekta paret för alla tillfällen. Det stämmer. Oavsett om du föredrar små, känsliga ringar för vardagskläder eller stora, statementringar för en speciell händelse, finns det en stil för alla. Jag har märkt att ringörhängen enkelt kan förbättra både avslappnad och formell look. Definitivt. De kan lyfta en enkel jeans- och t-shirt-ensemble eller komplettera en elegant aftonklänning. Vilket material tycker du är bäst för ringörhängen? Guld, silver eller något annat? Det beror på personliga preferenser och önskad estetik. Guld och silver är tidlösa val, men andra material som roseguld eller rostfritt stål kan också vara fashionabla. Jag förstår. Så det handlar om att välja ett material som passar din stil och matchar dina andra tillbehör. Exakt. Att samordna dina örhängen med ditt halsband eller armband kan skapa en sammanhängande och polerad look. Finns det några riktlinjer för att välja rätt storlek på örhängen? Det är subjektivt, John. Mindre bågar kan ge ett subtilt, diskret utseende, medan större bågar kan göra ett djärvt uttalande. Jag antar att det också beror på formen på ditt ansikte och din personliga stil. Ja, det är sant. Att experimentera med olika storlekar kan hjälpa dig att hitta de ringörhängen som bäst smickrar dina funktioner.
Jag har sett några ringörhängen med invecklade mönster eller utsmyckningar. Vad tycker du om dessa? De kan vara ett bra sätt att lägga till visuellt intresse och unikhet till dina örhängen. Allt beror på din stil och tillfälle. Det är vettigt. Hop örhängen med invecklade detaljer kan vara en konversationsstartare och ett sätt att visa upp din personlighet. Absolut. Moden handlar om självuttryck och örhängen ger en fantastisk möjlighet till det. Jag är glad att utforska olika stilar av ringörhängen och experimentera med mitt utseende. Det är själen, John. Ha kul att upptäcka de oändliga möjligheterna med ringörhängen. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Här är det dags att omfamna tidlös stil med ringörhängen. T. Jag har en viktig intervju på gång. Vilka tips har du för en lyckad intervju? Förberedelser är nyckeln. Undersök företaget, förstå rollen och förutse vanliga intervjufrågor. Det är vettigt. Några förslag på hur man gör ett bra första intryck. Klä dig professionellt. Kom i tid och hälsa intervjuaren med ett säkert handslag och ett leende. Hur kan jag effektivt kommunicera mina färdigheter och erfarenheter under intervjun? Använd specifika exempel för att lyfta fram dina prestationer och visa hur dina färdigheter överensstämmer med jobbkraven. Vad sägs om kroppsspråk? Hur kan jag förmedla förtroende och engagemang? Behåll god ögonkontakt. Sitt rakt upp och använd positiva gester för att visa aktivt lyssnande och intresse. Jag brukar bli nervös under intervjuer. Några råd om hur man hanterar intervjuångest. Ta djupa andetag. Påminn dig själv om dina kvalifikationer och fokusera på att visa upp dina förmågor. Finns det några frågor jag bör ställa intervjuaren? Absolut. Förbered tankeväckande frågor om företagskulturen, teamdynamik och möjligheter till tillväxt. Hur kan jag lämna ett bestående intryck i slutet av intervjun? Uttryck din entusiasm för positionen. Tacka intervjuaren för deras tid och följ upp med ett tackmail. Ska jag följa upp om jag inte har hört tillbaka efter intervjun? Ja, det är en bra idé om att skicka ett artigt uppföljningsmeddelande för att upprepa ditt intresse och fråga om nästa steg. Vad händer om jag gör ett misstag under intervjun? Är det en dealbreaker? Misstag händer. Håll dig sammansatt, ta itu med eventuella fel ärligt och fokusera på att visa upp dina styrkor. Finns det något annat jag bör tänka på för en lyckad intervju? Kom ihåg att vara äkta, visa din passion för rollen och låt din personlighet lysa igenom. Tack för dessa värdefulla tips, Anna. Jag känner mig mer självsäker nu. Du är välkommen, John. Jag tror på dina förmågor. Lycka till med intervjun. Jag uppskattar ditt stöd och vägledning, Anna. Jag ska ge dig mitt bästa skott. Jag tvivlar inte på att du kommer att göra det bra. Var positiv och tro på dig själv. Tack igen, Anna. Ditt råd betyder mycket för mig.
När som helst, John. Du har det här. Gå ut och avsluta den intervjun. Jag ska, Anna. Jag ska göra dig stolt. Lektion 12. Skoblandning. Visste du att vissa flygplatser kräver att du tar av dig skorna under screening? Verkligen. Jag har aldrig hört talas om det förut. Är du säker? Japp. Det hände mig en gång. De bad mig ta av mig skorna innan jag gick igenom säkerhetskontrollen. Det är intressant. Jag antar att de vill se till att det inte finns något gömt i dina skor. Exakt. Det är en del av deras säkerhetsåtgärder för att hålla alla säkra. Jag förstår behovet av säkerhet, men att ta av skor kan vara ganska obekvämt, särskilt om du har bråttom. Definitivt. Jag famlade med mina skosnören och det tog längre tid än jag förväntade mig. Jag kan föreställa mig kampen. Fick de dig att lägga dina skor i en separat behållare för röntgenscreening? Ja, det gjorde de. De bad mig att placera mina skor i en papperskorg för att skannas separat. Jag antar att det är vettigt. De vill få en tydlig bild av vad som finns inuti skorna. Absolut. De letar efter eventuella hot eller förbjudna föremål. Var du tvungen att gå igenom metalldetektorn utan dina skor på? Ja, jag var tvungen att gå igenom metalldetektorn barfota. Det kändes lite konstigt. Jag slår vad. Att gå barfota på en offentlig plats kan vara en upplevelse. Det var definitivt en intressant sensation. Jag såg till att gå lätt. Jag kan föreställa mig. Har de några speciella instruktioner för att sätta på dig skorna igen? Nej, det gjorde de inte. När jag passerade säkerhetskontrollen var jag fri att sätta på mig skorna igen och fortsätta min resa. Det är bra att veta. Det skulle vara ganska besvärligt att gå runt flygplatsen barfota. Absolut. Jag blev lättad när jag kunde ta på mig skorna igen och känna mig bekväm igen. Jag undrar om alla flygplatser har samma policy för borttagning av skor eller om det varierar från plats till plats. Det är en bra fråga. Det kan vara värt att kontrollera reglerna för varje flygplats du planerar att resa genom. Definitivt. Det är alltid bättre att vara förberedd och veta vad man kan förvänta sig. Absolut. Det kan spara tid och förhindra överraskningar under säkerhetskontrollprocessen. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke för mina framtida resor. Tack för att du delar med dig av din erfarenhet, John. Du är välkommen, Anna. Det är alltid bra att vara medveten om de olika säkerhetsåtgärderna på flygplatser. Verkligen. Det hjälper till att göra hela reseupplevelsen smidigare och effektivare. Det stämmer. Så kom ihåg att bära bekväma och lätt avtagbara skor när du flyger. Klokt råd, John. Komfort och bekvämlighet räcker långt när du navigerar genom flygplatsens säkerhet. Exakt. Och med det önskar jag er stressfria resor och problemfria skovisningar. Tack, John.
Jag uppskattar det. Här är för att smidiga resor och hålla våra skor på när det är möjligt. Skål för det, Anna! Säkra resor och låt dina skor sitta säkert på dina fötter. Tills nästa gång! Lektion 13. Boendealternativ. Hej Anna! Jag har tittat på boendealternativ för vår kommande resa. Några förslag? Hej John! Det är jättebra. Jag har faktiskt gjort en del research också. Vilken typ av boende funderar du på? Jag funderar på att boka ett hotell eftersom det skulle vara bekvämt och ge alla nödvändiga bekvämligheter. Vad sägs om dig? Jag funderade på en Airbnb. Det är ett mer prisvärt alternativ och ger ofta en unik lokalupplevelse. Dessutom kan vi ha tillgång till ett kök och vardagsrum. Det är en bra poäng. Jag tycker om att uppleva den lokala kulturen. Finns det några specifika stadsdelar eller områden du har hittat som rekommenderas? Ja, jag har stött på några alternativ. En är i stadens centrum, vilket skulle vara bekvämt för sightseeing. En annan är vid stranden, erbjuder en avkopplande atmosfär. Och det finns också en stadsdel känd för sitt pulserande nattliv. De låter alla intressanta. Jag tror att det skulle vara bekvämt att utforska att vara nära stadens centrum. Vad sägs om dig? Jag håller med. Att vara centralt beläget skulle göra det lättare för oss att ta oss runt. Dessutom har vi enkel tillgång till restauranger och butiker. Absolut. Låt oss nu prata om varaktigheten av vår vistelse. Hur många nätter tycker du att vi ska boka boende för? Jag tror att en vecka skulle vara en bra varaktighet. Det skulle ge oss tillräckligt med tid att utforska staden och ta dagsutflykter till närliggande attraktioner. Jag håller med om det. Vi kan alltid förlänga vår vistelse om vi känner att vi behöver mer tid. Har du tittat på några erbjudanden eller rabatter för boende? Ja, jag har kollat olika webbplatser för kampanjer och rabatter. Jag ska se till att hitta det bästa erbjudandet för oss. Det skulle vara jättebra, Anna. Jag uppskattar din hjälp med detta. Jag är upphetsad över vår resa och att hitta det perfekta stället att bo. Jag också, John. Det kommer att bli ett fantastiskt äventyr. Jag är övertygad om att vi hittar det perfekta boendet som passar våra behov och budget. Tack för din optimism, Anna. Jag ser fram emot att utforska staden med dig och ha en bekväm plats att komma tillbaka till i slutet av varje dag. Du är välkommen, John. Det kommer att bli en underbar upplevelse och jag kan inte vänta med att skapa varaktiga minnen tillsammans. Håller med, Anna. Låt oss fortsätta vår forskning och slutföra vårt boende snart. Jag kommer att kolla tillbaka med dig senare för att diskutera våra resultat. Låter bra, John. Låt oss hålla varandra uppdaterade. Vi hörs senare. Definitivt. Anna. Pratar med dig snart. Ta hand om dig. Lektion 14. Delad passion för konst. Hej Anna. Jag har tänkt berätta hur tacksam jag är för att ha en vän som delar min passion för konst. Hej John. Det är så underbart att höra. Konst är verkligen något som förenar människor och låter oss uttrycka oss. Jag känner på samma sätt.
Det är fantastiskt hur konst har kraften att väcka känslor och utlösa samtal. Har du någon favoritkonstform? Jag dras till målningar, särskilt de som skildrar natur och landskap. Hur konstnärer fångar världens skönhet är verkligen fascinerande. Vad sägs om dig? Jag är mer intresserad av skulptur. Förmågan att forma material till tredimensionella former är fascinerande för mig. Det är som att väcka något till liv från ingenting. Det är otroligt. Jag beundrar tålamodet och skickligheten som krävs för att skulptera. Det är en delikat konstform som kräver precision och uppmärksamhet på detaljer. Absolut. Och det är inte bara slutresultatet som fängslar mig, utan processen att skapa konsten själv. Resan från en tom duk eller stenblock till ett färdigt mästerverk är imponerande. Jag håller helt med. Att se en konstnär arbeta och bevittna deras kreativa process kan vara så inspirerande. Det är som att få en inblick i sin fantasi och se deras vision komma till liv. Det är också intressant hur olika konströrelser och stilar har format konstvärlden genom historien. Konstens utveckling återspeglar samhällets ständigt föränderliga natur. Ja, det är fascinerande att se hur konstnärer har utmanat konventioner och tänt gränser, vilket leder till nya konströrelser. Varje era har sin egen unika konstnärliga röst och bidrag. Absolut. Och konst är inte bara begränsad till målningar och skulpturer. Det finns så många andra former som fotografi, keramik och till och med performancekonst. Möjligheterna är oändliga. Det är så sant. Konstnärligt uttryck känner inga gränser. Det är underbart att vi lever i en tid då kreativitet kan ta olika former och nå människor från olika samhällsskikt. Och det är därför jag är tacksam över att ha en vän som du, Anna. Vi kan utforska konstvärlden tillsammans, besöka gallerier och ha tankeväckande diskussioner om olika konstverk. Likaså, John. Det är en fröjd att ha någon som uppskattar konst lika mycket som jag gör. Vår gemensamma passion gör att vi kan fördjupa vår förståelse och lära av varandra. Absolut. Låt oss fortsätta utforska och fira konst tillsammans. Det finns alltid något nytt att upptäcka och inspireras av. Definitivt. John. Låt oss hålla vår konstnärliga resa levande och fortsätta att stödja och uppmuntra varandras konstnärliga strävanden. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Här är en livslång vänskap och en gemensam kärlek till konst. Skål för det, John. Här är många fler kreativa äventyr tillsammans. Skål, Anna. Jag är tacksam över att ha dig vid min sida. Lektion 15. Förfrågan om rumsnummer. Hej Anna. Jag insåg precis att jag glömde att be om ditt rumsnummer. Kan du snälla meddela mig? Hej John. Visst. Mitt rumsnummer är 305. Vad sägs om din? Tack, Anna. Mitt rum är rum 412. Förresten, kan du snälla notera tiden för morgondagens möte? Självklart. John. Mötet är planerat till 10:00 i konferensrummet. Glöm inte att ta med dina anteckningar och alla relevanta dokument. Tack för påminnelsen, Anna. Jag ska se till att komma förberedd. Har du förresten haft en chans att prova hotellets restaurang?
Ja, jag har. Maten är utsökt. Särskilt deras pastarätter. Du bör definitivt prova under din vistelse. Det låter frestande. Jag ska göra en anteckning för att besöka restaurangen någon gång i veckan. Och på tal om anteckningar, har du en extra penna jag kan låna? Självklart. John, varsågod. Det är en pålitlig penna som skriver smidigt. Se bara till att returnera det när du är klar. Tack, Anna. Jag uppskattar det. Har du förresten utforskat hotellets bekvämligheter, som gymmet eller poolen? Ja, jag har. Fitnesscentret är välutrustat och poolen är ganska uppfriskande. Om du har lite ledig tid rekommenderar jag att du kollar in dem. Det är bra att veta. Jag kommer definitivt att försöka klämma in ett träningspass eller ett dopp om tiden tillåter. Har du förresten några rekommendationer för närliggande attraktioner eller sightseeingplatser? Absolut, John. Det finns en vacker park bara några kvarter från hotellet. Det är perfekt för en lugn promenad eller en picknick. Du bör definitivt besöka den om du får en chans. Det låter härligt. Jag ska se till att lägga till det i min resplan. Och innan jag glömmer, kan du snälla notera hotellets wifi-lösenord för mig? Säker. John. Wifi-lösenordet är GUST1234. Se till att ansluta till hotellets nätverk för sömlös tillgång till internet. Tack, Anna. Jag uppskattar din hjälp. Jag kommer att se till att ansluta till wifi så snart jag bosätter mig i mitt rum. Har du förresten stött på några bra lokala kaféer i närheten? Ja, det finns ett mysigt café precis runt hörnet från hotellet. De serverar utmärkt kaffe och bakverk. Jag tror att du kommer att njuta av det. Det låter perfekt. Jag är alltid på jakt efter en god kopp kaffe. Jag kommer att se till att besöka kaffet under min vistelse. Och en sista sak. Kan du snälla notera hotellets telefonnummer i receptionen? Självklart. John. Receptionens telefonnummer är 555 till 1234. Om du har några frågor eller behöver hjälp, känn dig fri att ringa dem. Tack, Anna. Jag uppskattar din hjälp med alla dessa anteckningar. Att ha dessa detaljer till hands kommer definitivt att göra min vistelse bekvämare. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Om du behöver ytterligare information eller har några andra frågor, tveka inte att fråga. Jag ska, Anna. Tack igen för din hjälp och för att du tog dig tid att notera alla dessa viktiga detaljer. Jag kommer att se till att ha en smidig och trevlig vistelse. Det är ett nöje, John. Jag hoppas att du har en fantastisk tid på hotellet och att din vistelse överträffar dina förväntningar. Njut av din resa. Tack, Anna. Jag ska göra mitt bästa för att få ut det mesta av det. Ta hand om dig och prata med dig snart. Lektion 16. Utforskning av större attraktioner. Hej Anna. Jag har tittat på några resebroschyrer och det finns några stora attraktioner som låter bra. Kan du berätta för mig de bästa platserna vi bör besöka? Hej John. Absolut. En plats som du måste besöka är det historiska slottet i hjärtat av staden. Det är känt för sin fantastiska arkitektur och rika historia. Det låter fascinerande.
Jag ska se till att lägga till slottet i vår resplan. Finns det några andra attraktioner du rekommenderar? Definitivt. En annan måste se plats är den berömda botaniska trädgården. Det är en vacker oas fylld med en mängd olika växter och blommor från hela världen. Det låter som en lugn och naturskön plats. Jag ska göra en anteckning för att spendera lite tid där. Finns det några specifika utställningar eller utställningar vi bör fånga? Ja, det händer en otrolig konstutställning på Museet för samtida konst. Det visar verk från kända konstnärer och lovar att vara en visuell njutning. Det är fantastiskt. Jag är alltid sugen på att utforska olika konstformer. Jag ska se till att avsätta lite tid för museumsbesöket. Några andra attraktioner värda att nämna. Absolut. Vi får inte missa den livliga lokala marknaden. Det är en livlig plats där vi kan uppleva den autentiska kulturen, prova lokala delikatesser och handla unika souvenirer. Det låter som en livlig och uppslukande upplevelse. Jag älskar att utforska lokala marknader. Jag kommer definitivt att göra det till en poäng att besöka. Finns det något annat du skulle rekommendera? Ytterligare ett ställe värt att nämna är den natursköna strandpromenaden. Det erbjuder fantastisk utsikt över stadens silhuett och är perfekt för en lugn promenad eller en avkopplande båttur. Det låter som en pittoresk plats. Jag ska se till att ta med min kamera för att fånga skönheten i flodstranden. Tack för rekommendationerna, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att du tyckte att de var till hjälp. Jag är glad över att utforska dessa attraktioner tillsammans och fördjupa oss i den lokala kulturen. Jag också, Anna. Det kommer att bli ett oförglömligt äventyr. Jag uppskattar dina insikter och vägledning när du planerar vår resplan. Det är ett nöje, John. Jag är glad att kunna bidra och göra vår resa minnesvärd. Jag kan inte vänta med att utforska dessa stora attraktioner med dig och skapa varaktiga minnen. Likaså, Anna. Låt oss få ut det mesta av vår tid och njuta av varje ögonblick. Tack igen för dina värdefulla förslag. Du är välkommen, John. Vi kommer att ha en fantastisk tid. Gör dig redo för några oförglömliga upplevelser och massor av kul. Jag är redo för det, Anna. Låt oss ge oss ut på detta äventyr tillsammans. Jag kan inte vänta med att utforska dessa stora attraktioner och njuta av stadens skönhet. Det kommer att bli otroligt, John. Gör dig redo för några anmärkningsvärda sevärdheter och upplevelser. Packa dina väskor och låt oss göra den här resan minnesvärd. Absolut, Anna. Jag är redo och ivrig att ge mig ut på den här resan. Här är en oförglömlig utforskning av dessa stora attraktioner.